bloggen i Platenhallen. Maif har spelat lite två mål på tvären här och Fredrik Jakobsson, målvakten, du har fått spela ut idag. Är det något du har gjort mycket i ditt hockeyliv? Nej, verkligen inte. Spelade en match sist när jag var 11 något kanske. Hur kommer det sig att du blev målvakt? Man brukar vara dålig på att åka skridskor om man blir målvakt eller så, eller hur blev det? Nej, inte när man blir målvakt kanske, men det var faktiskt just därför som jag blev målvakt. Jag är riktigt dålig på att åka skridskor. Jag tyckte det var kul såklart. Har ni haft lite lekfull träning idag, jag förstår? Det sista före jul? Ja, jag tror vi tränar imorgon. Jag vet inte riktigt hur det ser ut, men jag tror vi tränar imorgon i alla fall. Vänersborg igår då, vad finns att berätta från den matchen? Vänersborg är ett bra lag alltså. Seger 7-4. Ja, jag vet inte, vi vann större hemma jag för mig. Ja, 12-3 blev det hemma. 12-3, ja precis. Nej men det, de är vassa. Det skulle säkert ha blivit några mål i Arshut med. Några fler alltså än vad det blev. De hade rätt mycket lägen. Men det var bra att vinna. Mycket borta och sånt där också. Ja. Okay. Och det var bra film på väg i bussen hem, sa Daniel Tyning. När Victor Jonsson fick godkänna någon Town eller The Town. Ja, The Town. Ja, enligt mig var det väl den enda godkända filmen i år. Men ja, det har varit helt bedrövligt. Har vi inte så jävla stora krav, men det som har varit där, det är helt bedrövligt. Men om vi går tillbaka till spelet på isen då. 22 matcher, 18 segrar, 4 förluster, ja, fram till jul. Vad tycker du om er insats i stort så? Det är väl mer än godkänt alltså. Och ni toppar serien då? Så. Ja, precis. Och jag har en jävla massa plusmål och allting. Ja. Det enda som ett stort minus är ju utvisningarna alltså. Ja, ni har haft väldigt mycket utvisningar i många matcher. Det har varit en trend eller varit ihållande. Ja, jag vet inte om det är något lag som varit utvisat mer än oss där kanske, men det är ju helt, det håller ju inte. Nej. Alltså, det är ju helt omöjligt. Och det är mycket onödiga grejer och så, va? Ja, det tycker jag. Vad är det, men om vi tar det positiva först, vad är det bästa med att ni har 18 segrar ändå och leder serien? Vad är det som har funkat så bra? Målskyttet är ju framförallt, det tycker jag i alla fall. Det har bränts mycket lägen hit och dit, men fan, om man tittar till hur många mål vi har gjort, det är helt, helt tråkigt alltså. Målskyttet absolut, anfallsspelet egentligen i stort också. Ja, ni har ju hållit på det. Daniel Tyning sa ju, eller ni sa allihopa, att ni skulle spela mer offensivt och det har ni ju hållit verkligen. Ja, precis. Nej, men det är väl den största orsaken till jag i alla fall. Att det gjort så jävla mycket mål. Det är sen är det lite manfall i laget. Andreas Axell skadad, John Marklund flyttar hem, Marcus Andersson har flyttat hem redan och ja, jag vet att ni har varit på Johan Gustafsson och exempelvis börjat spela igen. Och så ja, det är mer än vad jag vet. Men nej, det är klart det är tråkigt. Nu försvinner killar, det är duktiga killar som har försvunnit. Men det är bara att köra på, det är inte mycket att tänka på. Man kan ha höga förväntningar på det ändå framåt vår sen att det blir playoffspel och sådär. Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag. Det är jävligt, det är långt dit alltså. Det vet ju inte vad som händer i de andra lagen och sånt där. Sen, rätt vad det här kan man få ännu fler skador och sånt där, men som det ser ut idag så absolut. Det tycker jag. Och nu blir julvila då, men då har ni en rolig match på söndag hörde jag med lite gamla kompisar och sånt där. Ja, det var också mer än vad jag visste. Samtidigt som bandyn ska ni spela halv två där med bjuda in lite gamla spelare och från division 4 laget så att dra så blir lite. Nej, men det går åt att ha lite roligt så här när det är uppehåll. Sen är det rätt tätt. Det är inte så mycket kvar i säsongen ändå. Nej, vad är det, 11 grundseriematcher? Ja, precis. Ja. Och säg att vi skulle gå upp till ettan, det är ju inte många veckor kvar ändå. Nej. Så nu är det att ladda batterierna alltså. Men sen gasar det igång på 13 om en seriefinal blir det ju mot Bäcken hemma. Ja, fan, de är tuffa. De har ju bara två gånger borta. Och så har vi ett 5-6 om jag inte har fel. Ja. Nej, det blir tufft. Men det är kul. Fan, drar det igång direkt liksom. Det är bra det också, antar. Julen blir lugnt. Önskar du något speciellt i julklapp? Nej, det gör jag inte. Lite god mat, kanske någon bra film. Ja. Det är gott att dricka, men
Nej, det blir lugnt. Ja, men vi ses efter jul då. God jul då. Ja, god jul. Tack.